Hej kära ni och hjärtligt välkomna till kursen webbutveckling med HTML och CSS, eller som vi populärt brukar kalla den VUH 100. Jag heter Christian och jag kommer att prata in lite information som gäller runt den här kursen. Det är bland annat mig och mina kollegor som ni kommer att ha kontakt med under kursens gång. Så vad kommer då kursen att handla om? Det tänkte jag vi skulle ta och kika på lite grann. Som sagt, de tre stycken lärarna som ni kommer att ha i den här kursen är jag till vänster i bilden där. Christian Olsson heter jag. I mitten har vi Stefan Nilsson och till höger så har vi Patrik Bernhardsson. Vi tre kommer att ha den här webbutveckling med HTML och CSS kursen tillsammans med er. Målet med den här kursen, för att saxa lite grann ur kursplanen, är att ni ska lära er märkspråkstandarder och de användningsområden som man har för just märkspråkstandarder. Kommer att kika på hur man semantiskt kan märka upp eller tagga upp en webbsida. Vi kommer att kika på stilmallar, vad stilmallar är för något och vad man har det där till. Vi kommer att koppla stilmallar till våra märkspråksdokument, våra HTML-filer, och se hur de kan lira ihop. Vidare så kommer vi att kika lite grann på hur man kan göra sina sidor responsiva, det vill säga att de reagerar och förändrar sitt utseende, sin layout, när upplösningen ändras helt sonika. Så det där är målen som vi har med kursen. Vi kan säga att kursen består av tre stycken delar. Första delen är att lära sig om HTML, hur HTML ser ut och hur HTML fungerar, syntaxen på HTML, strukturen som vi använder oss av, reglerna som gäller för det där. Andra grejen vi kommer att titta på är hur funkar det här med stilmallar? Hur skriver man regler som gäller för att få sina stilmallar att funka som man hade tänkt sig? Tredje komponenten i kursen, att testa och anpassa HTML så att HTML-koden gör webbsidor som fungerar på olika webbläsare. Som ni vet så finns det ju massvis med olika typer av webbläsare. Hur gör vi för att få våra sidor att funka på alla de här olika typerna och olika medier som vi kan tänkas använda oss av, dels för att konsumera webbsidor och dels för att producera webbsidor. Så hur gör vi för att få det där att lira helt enkelt? Kursen består helt enkelt av 8 stycken moduler, 4 checkpointuppgifter och en examinationsuppgift. Checkpointuppgifterna har vi för att se så att ni håller takten i kursen, se att ni är på banan. Och examinationsuppgiften är den här stora grejen i slutet på kursen som ni ska fixa ordning och sätta tänderna i helt enkelt. Modulerna som vi har i kursen. Första modulen är en introduktion till HTML. Sedan så pratar vi om olika verktyg man kan använda sig av för att skapa webbsidor. Vi kommer att sen kika på HTML och CSS. Och modul nummer 4 handlar om typografi. Det vill säga hur kan vi föra in olika typsnitt på vår webbsida. Modul nummer 5, där tittar vi på semantik och sen så hoppar vi in på hur man gör för att felsöka sin sida. Fel kommer det att bli, jag lovar. Sen så kikar vi på hur gör vi våran sida responsiv och avrundar det hela med lite tips och tricks som jag har plockat upp genom åren helt enkelt med att göra webbsidor. Så de sakerna kommer kursen att handla om. Vad ska då ni göra på kursen? Jo, det är som sagt 4 checkpointuppgifter och en examinationsuppgift. Vi börjar med checkpointerna. Checkpointerna. Första är att ni får en bit text och den här texten ska ni använda HTML för att tagga upp.
Nummer två, då ska vi införa lite typsnitt på webbsidan. Och i Checkpoint 2 så ska ni då blanda in lite typsnitt och använda typsnitt på sidan. Vi kommer att berätta precis vilka typsnitt och så vidare som det handlar om. Checkpoint nummer tre är HTML och CSS för att lite mer djupgående. Och checkpoint nummer fyra, då ska vi göra sidan responsiv, det vill säga den ska ändra sin layout beroende på hur bred webbläsaren är som tittar på sidan. Materialet som ni kommer att gå igenom, de här modulerna som vi har, de modulerna kommer då att hjälpa er att klara av de här checkpointerna. Ni utgår ifrån en checkpointuppgift, den första. Sedan bygger man mer eller mindre vidare på den här och landar i checkpoint nummer två. Som man sen bygger vidare på och landar i checkpoint nummer tre. Bygger och checkpoint fyra. Och sen bygger vi vidare på checkpoint fyra och landar i examinationsuppgiften. Så det finns, hör och häpna, viss logik inbakat i det här. X-uppgiften på den här kursen, det man ska göra på kursen, är en portfoliouppgift. Portfoliouppgiften funkar på det sättet att man ska skapa en webbsida. Den ska innehålla minst tre stycken sidor, tre stycken HTML-sidor. De ska alla vara responsiva. En av sidorna ska vara en processanalys. Så vi har en startsida och en processanalyssida och en sida till. Återkommer lite grann till processanalysen. Ni ska göra den i HTML-format och inte lämna in som Word eller något liknande. Anledningen till det är att vi vill gärna se hur ni hanterar sidor med mycket text på. Processanalysen, det är där ni analyserar ert arbete som ni har använt er av under tiden som ni gjorde examinationsuppgiften. Det är där ni analyserar saker som har gått bra och dåligt och varför ni har tagit de val som ni har tagit. Designen på den här sidan kan man välja själv. Då behöver du kontakta oss lärarteam först. Annars så finns det en mall och den här mallen, den är, vad ska man säga, den innehåller de sakerna som vi ser på när det gäller den här uppgiften. Så använd jättegärna mallen, och om du inte vill använda mallen av någon anledning, så ta kontakt med oss först så ni inte sitter och jobbar med någonting som inte liksom flyger i slutändan. Den här processanalysen som ni ska göra, det ska vara en analys. Ni ska analysera er process. Det ska inte vara en dagbok. Den ska refereras. När ni skriver er processanalys så vill jag att ni helt enkelt analyserar de val ni har gjort. Vi vill inte ha in processanalyser av typen först gjorde jag si och sen gjorde jag så, men det blev inte snyggt så jag gjorde så där istället. Och sen så gjorde jag så där och sen så gjorde jag så och sen så blev jag klar. Sådana processanalyser vill jag inte ha in. Jag vill ha in processanalyser av den typen där du helt enkelt förklarar vad du har gjort och varför du har gjort det. En referens till någon som säger att det här är bra sätt att göra det hela på. Så på det sättet så gör vi processanalysen framåt slutändan av det hela. Alla sidor som ni tillverkar ska vara validerade. Och att validera sidor gör vi för att se till att all HTML-kod och all CSS-kod som vi gör är korrekt. Och på de flesta olika plattformarna som man kan programmera så har vi alltid något sätt att kolla om det vi har gjort är korrekt eller inte. Det finns en standard som berättar hur man skriver korrekt, exempelvis HTML. Jag vill att den koden som ni skriver är korrekt och därför ber vi er att validera allting. Vi kommer då senare i kursen såklart att gå igenom hur man validerar saker och ting. Men bara så ni vet, en liten heads up. När ni lämnar in era filer
har vi ett automatiskt skript? Jag vet, det här är fruktansvärt att höra. Jag vet. Vi har ett skript som automatiskt kollar filerna ni lämnar in för att se om det är korrekt HTML eller om ni har gjort några HTML-felaktigheter till exempel. Så före du lämnar in, dra dina filer genom validatorn för att se om det verkligen är korrekt eller inte. Hur man validerar, det kommer vi till i kursen i stort. Här har vi ett par länkar som vi kommer att använda oss av för att validera det hela. Handledningar och workshop, ja, det vore ju ytterst tråkigt att släppa er på den här kursen helt luftlandsatta, så det är klart att det finns hjälp att få. Det är ju trots allt tre lärare som håller ordning på den här kursen, eller ja, ordning ska jag inte säga, men vi håller hand om kursen i alla fall. Först och främst, när man har problem så använder vi diskussionsforumet. Det finns på Canvas, om du kikar på den här filmen i Canvas så finns det säkerligen en länk på startsidan till diskussionsforumet. Där ställer man frågor och antingen är det en lärare som är snabb och svarar eller så är det någon student som vet hur det funkar som svarar. Så på forumet så hjälps studenter och lärare åt för att snabbt och smidigt kunna leverera ett svar på en fråga. Naturligtvis vill vi inte att ni pastar in svar och grejer i forumet, men har ni frågor, ställ dem i forumet och sen så svarar vi så fort vi bara kan. Utöver handledningarna som vi har i forumet så har vi fysiska träffar också, eller inte fysiska, via ett nätverk i alla fall har vi ett datanätverk som heter internet som vi använder oss av. Det finns en programvara som heter Zoom och vi har ett fast Zoom-rum och i det här Zoom-rummet så kommer vi att kunna träffas och då har vi tider på tisdagar och torsdagar. Och på tisdagen, om jag inte minns fel, så har vi även en kvällstid. Det finns ju troligen en del av er som bor i lite annorlunda tidszoner än Trollhättan. Så därför har vi både dagtid och kvällstidhandledning, så att säga. En timme brukar vi köra. Och då är det bara att komma in i Zoom-rummet. Och så snackar vi lite webb och... om det är något annat ni har att prata om så kan vi prata om det också. Vi är där helt enkelt och hänga med. Så, först och främst forumet och sedan så har vi då tre tillfällen i veckan då som vi finns tillgängliga via Zoom-verktyget. Och länken till sidan där vi kör alla handledningarna, den finns också på startsidan här på Canvas. Schema finns även det på Canvas. I schemat så kan man se lite olika schemaposter, olika rader i vårt schema. På det stora hela, ursäkta mig, på det stora hela kan vi säga som så att vi har inget direkt schema på den här kursen. Schemat är det faktiskt du som sätter. Vi har lagt in lite tider i schemat när olika checkpointuppgifter och så vidare ska vara inlämnade. Se de här tiderna lite mer som en taktpinne. Det funkar nämligen på det sättet att under exempelvis modul 1 så finns det några föreläsningsfilmer och så avslutas den modulen med en checkpointuppgift. När du har gjort checkpointuppgiften och fått godkänt på checkpointuppgiften så kommer automatiskt del 2 i kursen att öppnas. Del 2 innehåller en del föreläsningsfilmer, det som man behöver för att klara av checkpoint 2. Och när man har lämnat in checkpoint 2, vi lärare har kikat på den och gett er godkänt på checkpoint 2, då öppnas del 3 i kursen och så vidare. När man har lämnat in och får godkänt på alla fyra checkpointuppgifterna så öppnas automatiskt möjligheten att kunna göra det här sista för examinationsuppgiftens skull. Så schemat i kursen är inte, vad ska man säga, hugget i sten. Det är snarare ni som sätter schema och schematiden, så att säga. Enda fasta tiderna vi har, det är de här handledningsträffarna som vi har i Zoom-rummet. Utöver det så har vi snarare hålltider i schemat. Det är inte så att modulen öppnas torsdag klockan 4, liksom. Det är så att modulen öppnas när du har fått godkänt på checkpointuppgiften som du nyss har lämnat in.
Hoppas det inte är några konstigheter med det där. Schemat innehåller som sagt mer hålltider och vad det lider så kommer det att ge sig när du har fått godkänt på en checkpointuppgift, så öppnas nästa del i kursen. Om ni har några frågor om det där, vad ska ni göra då? Mycket riktigt, forumet. Skriv en post i forumet och säg, jag fattar inte hur schemat funkar. Så kommer vi att svara på det där, eller någon student att svara på det där. Glasklart. Litteratur, ja. I den här kursen så har vi ingen, vad ska man säga, fast spikad litteratur. Vi har ingen kursbok som vi följer från sida 1 och framåt. Vi använder internet och de resurser som finns på internet ihop med våra föreläsningsfilmer. Och det är föreläsningsfilmerna och övriga resurser som man kan tänkas hitta på internet som är kurslitteraturen i den här kursen. Så vi har ingen fast bok så att säga. Om man verkligen vill köpa en bok, om man tycker att det är så skoj att köpa böcker, så kan man exempelvis köpa en bok som vi tycker är bra. Den heter Smashing Book nummer 2. Den har några, för att inte säga flera, år på nacken. Men det är en bra bok, så vill man verkligen ha en bok så kan man exempelvis köpa den där. Det finns många böcker om hur man gör webbsidor, men det där är en av dem. På förekommen anledning. Nu är det som så att i den sista uppgiften så ska vi göra sidor responsiva. Vi ska placera saker på lite olika ställen beroende på vad det är för upplösning på enheten som tittar på sidan. Det finns ett lätt sätt att få saker att placeras exakt där man vill. Ni vet, i ett program som heter Photoshop så kan man använda sig av något som heter lager. Och i dessa lager så kan man dra delar av en bild och placera precis där man vill ha det. Så gör man absolut inte på webben. Det finns ett sätt att positionera saker på en webbsida och det heter Position Absolute. Jag vill bara förvarna er om att Position Absolute är ett fruktansvärt dåligt sätt att placera saker på skärmen. Det finns mycket bättre layoutmodeller att använda sig av än Position Absolute. Så om du använder Position Absolute så kommer det att funka jättebra just nu. Och när du ska göra sidan responsiv eller om skärmupplösningen ändras så har du grävt ner dig i ett ganska djupt hål som är bökigt att ta sig ur. Så Position Absolute undviker vi så långt det bara går. Hela vägen, absolut helst. Det går att använda Position Absolute, men det blir jättesvårt, jag lovar. Jättesvårt. Så använd inte det. När ni layoutar webbsidor, när ni tittar på webbsidor, så tänker ni liksom att ah, där har vi en snygg grej där och så en snygg grej där. Det är ett enkelt sätt man kan använda för att lura ögat på genom att placera saker på olika sätt. När ni gör era layouter, tänk fyrkanter. Jag lovar, allting på en webbsida är fyrkanter. Om vi ska ha en rund blå grej i mitten av sidan så finns den där på grund av att man har placerat den här prylen i mitten och gjort den rund genom att ändra färger runt omkring. Allt på en webbsida är fyrkanter. Det finns inget annat sätt vi kan använda oss av än just fyrkanter. Så när ni gör layouten, tänk fyrkanter. Rita gärna upp er sida och rita fyrkanterna runt omkring så att ni ser var fyrkanterna är. För jag lovar, de finns där. Öppna vilken webbsida som helst och jag lovar att ni kan rita fyrkanter runt objekten som finns på sidan. Allt är nämligen fyrkanter. När ni håller på och gör era webbsidor så kommer det att bli fel. Det kommer att bli fel ibland och det kommer att bli fel ofta. När ni får error, när det är någonting som inte funkar, när validatorn skriker rött och ni har ett error, se det som ett lärtillfälle. Att få error är inget negativt. Att få ett error är ett sätt du kan använda dig av för att helt sonika se vad du har gjort för fel, ändra det och göra det bättre. Göra så att det funkar. Göra det av med error helt enkelt.
Så se inte error som något negativt. Även om det kan vara svårt ibland, jag vet. Se error som ett lärtillfälle. Jag brukar säga, hur mycket har man lärt sig om man gör rätt på första försöket? Inte mycket, eller hur? Så se error som ett lärtillfälle. Se det att här stötte jag på det här. Och när jag gjorde på det där sättet så försvann error. Det kommer troligen att se likadant ut. I många fall gör det så. Eftersom webbläsare är så pass snälla och gissar sig fram till vad vi nog menade. Så kommer det fortfarande att bli ett error. Se det som ett lärtillfälle. Ett bra tips. Jag har ett ordspråk också som jag vill skicka med er. Weeks of coding can save you hours of planning. Det vill säga, planera vad du hade tänkt att göra och sen gör det. Inte tvärtom. Weeks of coding can save you hours of planning. Jag tycker den är så bra. Jag har den printad på min dörr på jobbet också. Det var det jag hade för er. Det där får vi kalla för kursintro i den här kursen. Och med de orden så hoppas både jag och Stefan och Patrik att ni kommer få en härlig och lärorik tid på den här kursen. Är det någonting så tveka inte att ställa en fråga i forumet. Vill du snacka lite webb och lite runt omkring webb så kom jättegärna in i Zoom-rummet. Länken finns på startsidan på Disco. Och så snackar vi helt enkelt vidare där och svarar på eventuella frågor i forumet. Jag heter Christian och tackar mycket för denna uppmärksamhet. Hej, nu kör vi!